Klockan är 8 på morgonen och det är ganska kallt ute, minus 4 grader. Jag har varit och köpt en Asha som jag ska lasta av nu. Det är en typ av fältasha som har två stycken hjul. Det är elfläkt. Så att det ska nog fungera bra. Jag gör en hemmagjord ramp av ett par gamla hyllplan. Det är inte så stabilt, men det ska fungera. Det är ganska ostabilt. Men ner kommer den. Och så här ser Ashan ut. Den är eldriven och har två stycken hjul. Men den har inga handtag eller schacklar. Så att den är ganska jobbig att flytta. Så jag ska sätta på två stycken handtag på den. Jag ska göra två löstagbara handtag på den. Jag börjar med att slipa rent en yta så jag kan svetsa. Efter att jag har slipat ren yta så kapar jag till rörbitar 20 cm långa så att jag får något att fästa handtagen i. Efter att ha kapat av rörbiten så svetsar jag dit den på sidan av äschan så att man får något att fästa dig. Efter att ha fäst rörbiten svetsar jag dit den ordentligt. Så, nu har jag en rörbit på varje sida och då är det bara att prova handtagen och se att det fungerar.
handtagen är istuckna. Så blir det bara att köra av dem med vinkelsluten till rätt längd. Jag har sågat av dem, tar jag slipskivan och putsar av dem lite så det inte finns några vassa kanter eller några grader kvar. Kärran fungerar som den ska, så då är vi färdiga. Tack för idag.